Jaha, då är vi live. Just det, vi ska välkomna er också. Tja allesammans, varmt välkomna ska ni vara till en helt ny video här on the channel. Och vem sitter bredvid mig om inte... Jag trodde du skulle introducera mig själv. Nej, ibland så jag inte gör det, utan jag låter gästerna göra det själv. Heter Hugo Söderström. Ja, välkommen. Tack ska du ha. Vänsterhand, eller ja. Och du är ju på lite semester så att säga. Du kör i lumpen för tillfället. Lite kortfattat bara, hur känns det än så länge? Ja, det är väl trevligt att vara ägd av staten. Det är inte mer än det jag kan säga. Jag gör väl min grej. Och skönt att vara här och titta lite på gamla nostalgiska minnen. Så att säga. Yes, för vi ska nämligen kolla på en eller två Q&As. Det beror på helt enkelt vad vi känner för. Svara på samma fråga helt enkelt. Ni har ju listat ut den om ni har sett titeln förmodligen. Så ja, vi checkar väl den här videon som kom ut 19 juni 2017. Ja, det är så illa. Titeln kan man snacka lite om såklart. Men vi lämnar faktiskt det bara. Ska vi kolla på det här? Vi ser redan att vi är små. Ja, och solbrända. Solbrända också, precis var i parkodagen här minns jag. Så här ska bli kul att se. Kör vi. Tillsammans, det är jag, Grace Banana. En ny video. Och sen att på gamla intros på det. Här med en Snapchat Q&A och jag med mig. Kolla där, där gjorde jag samma. Men där var du lite mer rakt. Ja, var lite, där var jag vassare. Ja. Jag blev lite helt på gråten där. Ja, prenumerera på Sven Jävlarna. Ja, alla kunde göra det direkt. De som inte gör det. Upp till 1000 nu för fan. Prenumerera på Sven Jävlarna, då blir det inget mer videos på Graces kanal. Nej, hela året. Nej. Inte en enda. Okej, hur stor kuk då? Min... Ah, boom! Det var någon som sa. Vi börjar starka, jag hörde inte ens frågan, det var därför jag försökte pausa. Men hur lägger vi upp det här smart då? Ska vi börja med att höra svaret eller ska vi börja med att svara? Så får vi se vi börjar med att svara. Hur det liksom stämmer frågan överens. Frågan är alltså hur lång manlig pelare vi har. Ja. Ja, jag kan säga min dolme, den har gjort sitt. Den har ju sett bättre dagar. Lite utsliten just nu. Kanske man säger. Nej, jag skämt åt Tido. Den får jobbet gjort. Jag vill inte yttra mig mer om det. Ja, jag säger väl samma där. Jag vill inte gå in så mycket på det. Jag tycker det är ett väldigt känsligt område faktiskt. Men bara oss emellan, 8 cm är väl bra va? Har du 8 cm? Det är väl ganska bra va? Det är ju sjukt långt du. Fuck it all. Ja, det är, eller hur, det är långt. Det är långt. Jag sa det till tjejen, låg med helgen, bror. Men hon nekar mig, ja. Det här, alltså, det här är stabilt, eller? Oj, är den på? Vad svarar vi här? Jag tror inte vi sa det här heller. På ungefär, vi ska se här. Ja, så här ungefär. Nej, men alltså, jag var så jävla rolig som liten. Abbo, vad sa jag där? Och min är så där fast dubbelt så långt. Kör vi från håller vi där? Kaxigt. Lite annat svar här. Jag har inte sagt mig själv. Och det är för att när jag väl kommer till bollar så är jag extremt duktig på att sparka på dem. Och det har alltid varit. Så att jag tänker, favoritfotbollsspelare måste ju vara mig själv. Jag vet vad jag kommer svara här. Och han var min favorit tills han la skorna på hyllan, vilket var jävligt tråkigt. Men just nu så har jag faktiskt inga. Jag gillar de flesta i Gnaget. Men om jag ska välja någon specifik så 81 och en fantastisk fin jävla spelare. Med tanke på att sista fotbollsmatchen jag var på och var en jävligt grym fotbollsmatch, underhållande som fan, och egentligen bara mer som ett hedrande sätt att tacka av egentligen mannen, myten, legenden Heno Goitom, ja. Så får jag ju säga Heno Goitom i sådana fall. Ja, det är fint. Det är vackert. Vi går vidare, det blev lite sorgligt här tycker jag. Vi var på AIK familjedagen då på Karlberg. Så jag träffade en faktiskt. Därför är vi så inne i helvete så obrända. Så vi tog bild med nästan alla fotbollsspelare. Så bilden på Isak kommer upp här när Hugo tar den. Och, oj, stekar. Ja, men Nisse kommer upp här i tecken. Ja, men titta vad söta vi. Då kör vi från K och sa han. Vilket kön gillar du? Vad sitter du och funderar över? Nej, jag har något roligt svar men jag kommer inte på något. Jag gillar kvinnor. Du borde inte vara en tanke istället. Va? Jag gillar getingar. Jag gillar faktiskt tjejer. Jag gillar tjejer. Jag gillar getingar. Legendariskt. Liten privat fråga ännu en gång här. Jag är fortsatt singel. Jag kommer förmodligen dö singel. Men jag är jävligt glad med mig själv och hur jag utvecklas för varje dag som går. Och jag trivs i mitt sällskap själv. Med andra ord, om det finns någon Gracie-fan där ute som kanske är lite betuttad i det här ansiktet, det är bara att skriva i kommentarsfältet. I värsta fall har du med. Exakt. Och själv då, jag är faktiskt ganska nysingel. Så att jag är singel. Sen hur många relationer jag har, det har jag inte koll på rak arm sådär. Men för tillfället är jag singel. Så samma där, tycker ni att det är snygg så kör. Jag har haft i trean, men det var... Jag har sent det som jag har haft i trean. Jag tror jag hade...
tjejer när jag gick ettan och sen när jag gick i femman. Nästa fråga är från Alvin. Alvin och gänget. Frukt eller bär? Frukt eller bär. Jag älskar ju hallon, blåbär, jordgubbar, allt där till egentligen. Så jag får ändå säga bär. Jag käkar ju betydligt mycket mer frukt än vad jag käkar bär. Frukt käkar man ju i princip varje dag. Gå och plocka ett äpple liksom och bara käka. När det kommer till frukt och bär då ska jag nog definitivt säga frukt. För det kan du ju även ha mer, det är ganska simpelt och så. En banan kan du köra upp i... Kan man köra i fickan. Jag skulle säga att du gillar bär faktiskt. Oj, bra Gracie! Ja, bra. Gillar bananer. Schysst nu. Att man fick såna frågor back in the days, det är sjukt alltså. Folk kan inte vara seriösa. Jag fattar inte liksom. Jag känner så här, buskar är trevliga. Det är mycket man kan göra i buskar. Du kan ställa dig och pissa i en buske. Du kan ställa dig och spy i en buske om du har en snedfylla. Det är liksom så här, en buske... Kunna gömma. Och buskar kan se allmänt jävligt trevligt ut. På buskar växer det bär. Du som gillar bär, där har du det. Så att ja. Ja, vi gillar buskar. När du menar buskar, jag har typ två typer av buskar. Antingen en buske som finns där utanför eller en sån här. Skönebrallorna. Ja, jag gillar väl inte buskar speciellt mycket. Jag hade badbrallor på mig, med ett skärp. Den kom hon ändå maxa. Det var ändå stylish som kör 17 alltså. Badbrallor med skärp, det är fan bra kombo. Ja, riktigt fint. Vad ska man säga, det är sommarvibes. Ja, vad är det bästa med att vara youtuber? Responsen man får utöver följare. Det är ju en stor anledning till att man fortsätter göra det här varje dag. Speciellt. Så det är en grej som betyder mycket. Er respons och det där. Men också tycker jag att det är jävligt roligt. Att göra videos och kunna, jag får ju inte värsting lön, men ändå kunna leva på det på ett sätt. Och gjort det här senaste halvåret. Så det är ju kul, har jag hört. Jag har inte jävla bra koll på YouTube, men jag har hört att det är ganska kul med den här gula... liksom så här pengar-ikonen som man brukar få. Det är ju skitkul. Favoritdel har jag hört också. Det är den bästa som finns ändå när man får en gul video. Jag får typ aldrig det dock, vilket jag är jävligt glad över. Så tackar YouTube för det. Jag ser nog. Nej men jag har snackat om det så många gånger. Jag bara säger tacksam av alla som tittar. Prenumererar du inte, gör det för fan, hon är på med. Helt ärligt, alltså väx upp. Om du inte har prenumererat, gå och lägg. Uppskattningen man får för det man gör, man sitter liksom och spelar FIFA, man får den här uppskattningen som man får av er fans. Så det är det väldigt bästa med YouTube. Okej, vi kör, har glömt mitt namn. Vem i hela världen skulle du vilja att AIK skulle värva? Jag kommer gå på samma tänk som jag gjorde här, men nu har det gått några år och vi har lite nya talanger i världen där... Mbappé tänkte jag faktiskt först på, men också med tanke på vår anfallssituation. Haaland skulle vara otroligt jävla kul att få. Norsk också, skandinavisk och sådär. Så någon liten talang, Vinicius Junior i Real också, en intressant spelare. Så det är någon ung, lovande kille som kan säljas vidare för massa miljoner. Miljarder. Jag tror faktiskt inte du svarar på den här frågan när vi gjorde det här, men du kan ju svara nu. En spelare som jag hade velat haft i Gnaget, det är väl lite samma tänk. Man kan göra framtidstänket med huruvida man ska sälja vidare eller inte. Men för tillfället, om man ser lite mer realistiskt kanske, så hade jag väl känt att det hade varit jävligt kul om nu de här ryktena om att Gudetti kommer till Gnaget eller inte stämmer. Det hade varit jävligt kul om man faktiskt gick med i Gnaget och bar den svartgula tröjan. Och det är ändå ett ganska rimligt mål. Jag tänker man börjar lite smått. Den blir Gnaget bättre. Vi vinner Champions League. Vi köper mest. Exakt. Så bara sopar vi mattan liksom med lilla syster Djurgården och Hammarby Baja liksom. Så är det klart. Jävligt bra svar. Snabb i boll. Snabb i huvudet. Snyggt. Du får välja en i hela världen skulle det vara Neymar. För han är bra och han är jäkligt ung. Så ja. Han har bra potential att bara bli bättre helt enkelt. Många kommer typ tycka Messi eller något där. Men de börjar bli bara. Messi kanske är 27 eller något. Han börjar 27. Komma till 30 år. Ronaldo är liksom snart 32 eller något. Så Neymar som är nästan på deras nivå. Och nästa fråga är från Michael. Jag vet faktiskt inte alltså. Jag vet att när jag var yngre så tryckte jag in en mask. Men minns inte hur det smakade. Vi alla har ju käkat middag här hemma hos dig. Din mat är ju väldigt god. Så, vad säger du nu? Hur ska jag kunna få gussa här när du håller på så här? Jag förlåt. Jag vet faktiskt inte alltså. Jag har käkat en del... Jag har inte käkat så äckliga grejer. Men ni som har sett min senaste video, eller en av mina senaste, då Göteborgen lagar mat. Får ändå säga att de ligger där någonstans. Och... Ja, det är så fast alltså. Nej, det var inte alltså, jag skulle kunna äta det där, absolut. Men det första jag kommer på är just den grejen. Beanbossing-challenge. Den jävla hundmatjäveln. Jag kommer inte på det. Ja, det är fan sant alltså. Den var riktigt skär. Favoritspelare 2017.
Ja, FIFA 17, vi är liksom inne i FIFA 22 nu, så jag vet faktiskt inte. Vi kör FIFA 22. Ja, FIFA 22 kan vi ändra till. Där säger jag väl, alltså jag har inte spelat, alltså jag spelar aldrig Ultimate Team och sådär, men Isak, hans Europakort, otroligt bra. Favorit spelare på FIFA 17, det är ändå Bale, ska jag säga. Han är snabb och bra, helt enkelt. Det värsta jag ragear på FIFA, enda gången jag har spelat FIFA, det är ju typ när jag varit med det. Annars, jag har aldrig ägt ett FIFA-spel typ. Nej. Förutom på Wii när man var liten. Men den värsta FIFA-ragen jag haft, det måste ju vara videon när vi körde Svenne mot Svenne och jag kastade en kattjävel. Just det. Vi kan dra in och klippa här. Ja, kolla på det. Du klickar alltså på den här då. Klicka. Klicka då, vad har vi sagt? Klicka på den där. Nej, du pallar inte. Kom nu Hugo. Jag har ju två mindre spelare nu också. Ja, det där vet jag inte. Ja, men det där var ju fan, det var ju lite... Det var lite sur alltså, lite skåpigt. Du är ju inte världsmässig på FIFA. Som du säger, du spelar ju bara det egentligen under FIFA-turneringarna som vi har varje år. Precis. Jättebra serie. Extremt kul att medverka i också, så det ska vara. Ja, tackar. Otroligt roligt att samla boysen och kunna spela FIFA och njuta av good times bakom kameran, bakom kulisserna. Tänkte göra en sån video. Mm. Det har varit jävligt kul att se, kanske vi följer det. Men det är ju otroligt roligt att käka mat under när halva turneringen har gått. Snackar och har jävligt kul. Så det är en video som jag uppskattar att vi har varje år liksom. Varför vi kom in på det här vet jag inte. Men jag har rageat många gånger. Jag skriker som man gör liksom när man är arg. Det jag har gjort när jag fått rage på FIFA, det är väl att typ kasta kontroller. Alltså jag brukar inte få, alltså jag brukar få rage, men jag brukar inte göra jag brukar få rage. Jävlar, kolla på gamla Snapchat. Oh, jävlar, länge sedan det var. Jag ska fortfarande inte ha snus. Jag har än idag aldrig testat varken snus eller cig. Eller... I alla fall, så vad... Skulle du vilja ha snus för den här killen? Ja, det är bra tack. Jag har faktiskt en inne just nu. Den sitter här. Där igen. Sen om du ser bra snus eller inte, det kommer jag definitivt inte uppmana. Då har vi fyra frågor kvar. Vi kör från Affe nu. Tjena. Har du ett stort rövhål? Fan, vad är det för fråga? Människan ställer. Hallå? Vissa frågor borde man bara lämna helt upp till fantasin. Om vi säger så här, är du ett rövhål? Ja, det kan vara. Kan vara det? Jajamän. Okej. Okay. Det skulle jag inte säga att jag är alltså. Jag skulle säga att jag är en fin kille. Ja, men du är fin. Som behandlar människor med respekt. Som behandlar människor på det sättet som jag vill att andra ska behandla mig. Där borde ni ta lärdom va, kära tittare. Ja. Och det är det vi gör på Grace-kanalen. Vi ger lärdomar. Exakt. Vi lär folk hur man ska bete sig i livet. Så att börja spela FIFA. Börja slå hål i bänken. Börja dricka mjölk till varje måltid. Helt. Och egentligen bara titta mer på fotboll. Men framförallt. Titta på. Knaget. Och titta på. Gracie. Ja. Störst, bäst och vackrast. Det är vår signatur. De darrar när vi går på. När Gnaget går framåt, jag går backen. Nej. För de är rädda. För AIK. Kan väl ta och titta efter? Nej. Okej, vi kör från Fredrik här då. Nu kommer den. Här kommer den. Legendarisk fråga. Vi hade ju en liknande fråga, vilket kör man föredrar. Ja, det är väl samma svar här egentligen. Att, Det är en ja-nej-fråga, men gör du ju bög? Nej. Är jag bög? Nej. Jag är inte bög faktiskt. Det är inget fel att vara det du säger, absolut inte. Varför måste man alltid säga så där för? Man måste alltid säga, nej jag är inte bög. Men ni som är det, absolut inget fel. Man måste alltid säga så. Det är fint, men ändå så här, är du bög? Ja, kör. Hårt. I röven. Jag är inte den personen som gillar killar helt enkelt. Så, nej det är jag inte. Ja, jag vill köra en till. Jävlar. Jag blir lite småsus här. Hey, inte jag heller. Nej. Ja, vi kör en till, jag tänker Isak Pettersson, Djurgården eller Hammarby? Fan, här svarar vi alltid på Q&A's. Djurgården eller Hammarby? Lilla syster Djurgården eller Hammarby Baja? Hammarby Baja eller Djurgården, lilla syster IF? Jag skulle vilja säga, jag hatar ju båda enormt jävla mycket. Önskar dem absolut inget gott framgångsmässigt. Sen personerna som håller på de lagen, gör er grej, jättekul att ni har ett lag som ni supportrar och finns där för. Men jag vill dem inget gott fotbollsmässigt och sådär, faktiskt om jag ska vara ärlig. Men om jag ska säga vilka jag hatar minst, så är det ändå Bayern för tillfället, tror jag. Djurgården har jag senaste åren byggt upp ett mycket större hat för. Varför vet jag inte, men det är ju för att de största rivalerna, så sett Bayern,
är ju Bayern såklart. Men ändå sett till titlar så är Djurgården mycket, mycket närmare AIK än vad Bayern är till exempel. Ja, självklart. Bayern ligger ju lite längre ner på listan. Så Djurgården skulle jag säga är det, är det laget hatar mest i hela världen helt enkelt. Sen hatar man ju att torska mot Bayern. Mot Djurgården vet vi inte hur det är att förlora mot. Exakt, det är den. Så det är ju ganska svårt att svara på. Ja, skulle se vad vi svarar. Det laget jag helst förlorar mot skulle ändå vara Djurgården. Jag säger ändå att jag gillar Djurgården lite mer för att jag hatar att förlora mot Hammarby. Det är nog det värsta som finns. Och jag vet inte hur det känns att förlora mot Djurgården. Där kom den! Där kom den. Snyggt. Och som sagt, jag vet inte hur det känns att förlora mot Djurgården, för de vinner aldrig VAIK. Så jag säger ändå Djurgården. Men det här var alltså min Snapchat Q&A med Hugo helt enkelt. Mycket bra, en applåd. Hur ska vi då sammanfatta det här? Jo, vi har blivit större, vi ska fylla 20 år, vi skulle fylla 15 här. Vi är maskiner idag, vi är ett helt annat tänk på livet, helt egna eller andra nya erfarenheter, värderingar, värderingar, tankar och åsikter, hypoteser och grejer. Det är sinnessjukt egentligen hur man utvecklas som människa och det är kul att se, kul att reflektera tillbaka. Exakt, det är det jag försöker säga. Exakt. Och det är lite roligt där med YouTube också, att jag har ju hållit på med YouTube sen jag innan jag kom in i puberteten tills jag nu har förhoppningsvis kommit ut puberteten och kommit in lite mer i börja växa sjuk lite överallt och sådär. Så man har sett den här resan från liten kid till börja bli lite man. Så på ett sätt så är det jäkligt kul att kolla tillbaks på såna här videos, men även andra som vi har gjort, som jag har gjort back in the days och de här grejerna också. Så det är bara jättekul att se oss. Vad skulle du vilja säga till Hugo till exempel som sitter där? Tja Hugo, tänkte egentligen bara säga en grej till dig. Till att börja med, jag hoppas du vet vad solskyddsfaktor är. För det är något som du inte har använda i för tillfället. Så att solskyddsfaktor är faktiskt väldigt, väldigt bra skulle jag, och något jag skulle kunna rekommendera till dig. Utöver det, fortsätt bara kötta på. Du kommer växa upp till att bli en grym herre. Fucking maskin alltså. Och ja, men bara allmänt. Jag minns hur jävla sugen jag var på den där polkagrisen som var i bakgrunden. Så att hade jag kunnat säga något annat till dig utöver solskyddsfaktor, njut av livet. Käka den där jävla polkagrisen. Och så kommer du gå hur som helst. Det är fint. Vackert, vackert. Är det din tur? Ja du Mio, 14 och ett halvt år gammal. Vad skulle jag vilja säga till dig just i den här tidpunkten är väl bara att fortsätta vara den du är. Fortsätta jaga din dröm. Fortsätta vara den snälla, omtänksamma personen som du är. Du kommer att få samma kärlek tillbaks. Om du ger kärlek kommer du få kärlek. Så det är ett tips jag vill ge dig. Men även att... de där glasögonen. Varför hade du dem så jävla länge för? De är otroligt jävla fula. Kolla de här liksom. Klassskillnad. Bra att du börjar käka ordentligt. Jättebra. Tack för mig. Alltså tänk om 5 år när vi tittar tillbaka till den här videon. Då kommer vi göra en till sån här där vi svarar på samma frågor. Spik. Spik, brorsan. Vi kommer hålla förhoppningsvis dö i varannas famnar. Fucking broder jag. Fucking be jag. Nej, alltså skämt åsido. Jag är jävligt tacksam över att ha dig i mitt liv alltså. Det ska du veta. Jag hoppas som sagt att du finns här för mig hela familjelivet. Och att vi kommer gå på varandras bröllop. Självklart. Våra barn ska växa upp med varandra. Självklart. Våra fruar ska älska varandra också. Självklart. De ska tycka bara, fan det här är min bästa vän. Självklart. Vi ska bo fint. Självklart. Vi ska ha jobb och grejer vi tycker är självklart. Kul. Och vi ska fan bara må alltså. Må? Ja. Spik på det. Bra sagt. Yes. Fan, det här var lång video. I alla fall, tack så jättemycket för att ni kollade. Förlåt för att vi svävade iväg, men det gör man när man är som vi är. Och ja, gilla, prenumerera, ta hand om varandra, kommentera om ni ser mer av den här herren. Jag hoppas jag verkligen, för jag tycker det är roligt när du är på besök, bror. Vilken bråd är det, ja. Vilken bråd är det. Tack för att ni kollade, ni är bäst. Vi hörs när vi hörs. Imorgon alltså. Ciao. Jalla, geo.